Ja, då var det fredag den 13 igen, Fredrik. Där har vi, jag vet inte, är det en gång per år som vi har våran podd på fredag den 13? Det har hänt förut i alla fall. Vi har pratat om våra oturserfarenheter. Ja, det får väl se. Vi ska väl inte jinxa, men vi har ju inte varit så där superstitious heller direkt, va? Nej, det har vi inte varit. Men det är i alla fall podd nummer 187 är det idag, fredag den 13. Oktober den 2023 är det fortfarande, ja. Och vi är långt ifrån varandra idag. Inte mentalt och skogsmässigt, men geografiskt. Ja. Ja, det är du som är på strapatser. Ja, jag har jetlag här, en timme bort i Finland. Ja. Så jag ligger före dig. Jajamän. Ja. Men jag åkte runt här. Jag har haft en hel turnévecka. Nu är jag på väg tillbaka ner till Helsingfors. Jag ska flyga hem till Stockholm. Och ta mig hela till Stockholm och ta mig vidare till Jönköping. Jag menar fredag 13, vad kan gå fel? Ja, men det blir väl en spännande utmaning. Ja, det blir. Nej, men jag har varit runt och träffat rätt mycket företag här, för det finns ju många intressanta tillverkare utav maskiner och utrustning här i Finland. Sverige och Finland är ganska likt på det viset att vi är ju båda länderna väldigt framstående när det gäller teknik för skogsbruk. Ja, visst. Kan man väl säga, utan överdriv. Ja. Nej, men pratar vi CTL och sånt där, då är ju Sverige och Finland störst, va? Ja, det är ju totalt världsherravälde, skulle jag vilja säga, i stort sett. Världsdominans på pratar vi hjulburna maskiner, så är det ju, om inte 100%, så 90. Ja, just det. För er som undrar, jag sa CTL, det är alltså cut to length, kortvirkesmetoden. Skördare, skotare. Så har vi utrett det också. Där man kapar och kvistar träna i skogen. Det är ungefär hälften av världens virkesvolymer som hanteras med den metoden, lite drygt troligtvis. Ja. Och de allra flesta maskinerna som gör det kommer från Sverige eller Finland. Och tittar man på aggregaten som hanterar trädena, så är det nog ännu större andel som kommer från Sverige och Finland än själva maskinerna. Ja. Skulle jag tro. Ja, precis. Nej, men det är intressant att man åker runt där, för man får mycket information. Det är många företag och kunskap, inte bara om sina maskiner utan marknaden generellt, och man får lite insikt i hur det funkar här i Finland. Det är ju alltid spännande. Ja, visst är det så. Nej, och sen, jag tycker det är ganska häftigt. Vi har ju genom de här åren som vi har kört nu, så har vi ju jobbat på oss lite kunskap om olika tekniker och sånt också. Vi såg ju både CTL och vanlig helträdshantering när vi var i USA. Ja. Vi tittar på båda, och det var först då som jag tror att vi förstod att det är inte bara att kasta in skördare och skotar i USA. För det finns rätt dåligt med röjsågar. Ja, nej, det är helt annorlunda. Ja, det är helt annorlunda. Så man förstod liksom att de går in med sitt system där. Med fällare, läggare, och du har ju sågtänder som är 8 cm i bredd och sånt där, som inte bryr sig om röjskog. Det finns ingen kedja som hoppar. Nej. Och så vidare. Så båda har väl för och nackdelar, va? Ja, det har det definitivt. Sen finns en annan viktig aspekt, och det är ju det här med för jag menar, tar du en skördare idag, det är inget, du tar inte någon från gatan och sätter där och producerar bra från dag ett, utan det är svårt arbete att köra en skördare. Det är ganska krävande. Du ska kunna väldigt mycket. Du ska vara liksom händig med kran och aggregat, men du ska också kunna mycket om datorutrustningen som finns i maskinen, och du ska kunna liksom skogsskötsel, naturvårdsaspekter och karthantering och annat. Liksom. Det är avancerat, va? Ja. Och det är ju svårt att få tag i folk här i Sverige, men skulle man flytta över den tekniken till sydstaterna till exempel, där det inte finns speciellt mycket kortvirke överhuvudtaget, där man liksom tar en snubbe från gatan och sätter på en apelsinlåda, en skidder i princip. Ja. Ut och flyger det. Så det är väldigt svårt liksom att ta dit en sån maskin och hitta förare som kan hantera en sån maskin, och det är ganska svårt att få entreprenörer att ta den utbildningen och fixa
det på något sätt. Då. Sen kan man ju fundera vad som är hönan eller ägget. Man kanske hade haft lättare att få bra förare om man hade roligare maskiner. Jag vet inte. Ja, absolut. Så kan det ju vara. Men jag tror inte... det, jag håller med dig till viss del. Men sen, jag skulle nog vilja säga också att om vi nu är ändå inne på det här spåret, så då när vi var i USA sist, så såg man ju, man såg klara fördelar med helträd faktiskt, utifrån hur de bedriver sitt skogsbruk. Eftersom de inte röjer och det är väldigt mycket naturlig föryngring, och de har ju sådana marker, i alla fall där vi var, som där naturlig föryngring fungerar fruktansvärt bra. Så det de gjorde egentligen, det var att de körde in aggregatet i röjskogen och hittade liksom ett fröträd nästan, kan man säga. Och så röjde de kanske, släpar man ut det. Ja, röjde 2 meter in i en vägg, fick tag på ett stort trä, backade ut det och la det i vägen åt en skidder. Ja. Det är klart att det blir skillnad. För vi snackar kedjehopp alltså, om vi ska dra in en skördare som ska liksom... För det var ju stora träd också. Ja, det var ju inte gallring vi pratade om, utan det var ju rejäla doningar. Ja. Nej, men det är skillnad på, så här är ju i Finland, här är det väldigt mycket som är likt i Sverige. Det känner man ju än sig, man säger så, i skogen. Jag tycker, nu har jag åkt i de östra delarna av Finland den västra delen av Finland, förlåt, efter Östersjökusten och lite inlandet, och varit uppe i Jämnhöjd med Umeå i princip här, och gjort en rejäl repa här, och det är mycket tallskog och det är mycket björkskog. Så är det, vissa områden har mycket gran, men inte lika mycket som vi har i Sverige. Då. Men mycket björk är det, mycket fin björk. Och här där jag står nu är det en gallringsskog med, vad kan det vara, 45-50 år, 45 år i skog. Mm. Med en blandskog helt enkelt, mest tall, men kanske 20-25% björk i tallskogen här. Och så finns det lite gran med också, kanske 10%. Då. Nej, nu ljuger du, Torbjörn. Du kan inte blanda björk och tall. Nej, det fungerar här. Jo, det fungerar här. Och du får ta något kort, vet du. Bara dig själv, en selfie med detta, så vi får det verifierat. För det går ju inte i Sverige. Nej, men inte enligt diskussionerna som vi har på skogsforum. Ja, nej, men vi har ju haft en diskussion på skogsforum, men det finns ju en väldigt tydlig uppfattning att björk och tall kan man inte ha tillsammans. Men det funkar jättebra. De behöver ju plats båda två, då får man ge dem lite plats båda två, så växer de bra. Ja. Trivs bra ihop. Ja, jag var lite näsvis där kanske, men för vi har ju varit i Finland. Ja. När jag har ju varit med i Finland också, jag vet, vi har ju sett det. Man slås av det. Dels är det liksom hur strukturen är, men sen så är det också hur aktiva de verkar vara. Det är mer välskött skog i Finland än bara i Sverige. Håller du med om det? Jag tror att men jag håller med om det. Och jag vet inte om det finns kvar fortfarande, men jag har sett, jag skulle tro att det finns någon form av röjningsbidrag, för det har de haft tidigare, vet jag i alla fall, att man har fått bidrag för, i alla fall från grövre röjning, man eftersatt röjning skulle vi kalla det i Sverige kanske. Och man har också fått bidrag om man tagit reda på energived från sån röjning. Om det finns kvar eller inte, det vet jag inte, men jag har sett mycket klena, alltså välter med klen energived, björk som är typ 4 centimeter i medeldiameter nästan, alltså jätteklent virke, som röjvirke som ligger i energitravar. Ja, men jag tror inte det. Jag tror jag sitter på ett annat ställe. Ska jag dra min tes? Ja, jag får höra din teori, får vi se. Ja, nej, men det är ju att de har 3 gånger så större arbetskraft i Finland i skogen. De har så många fler skogsägare. Yes, de är 600 000 på en 2/3 av arealen. Det borde bli någonstans runt 3 gånger fler. Så då har ju många mer aktiva som är och karvar i skogarna. Jag tror och så börjar man lite björkvete bastun, som har sköter björken på ett annat sätt också. Ja, vi har varit på det här många gånger, men jag tycker det här är superviktigt alltså. Ja. Man mår bättre av mångfalden, att fler skogsägare. Ja. Jag tror på det. Jag blir gärna överbevisad. Dra dig gärna på skogsforum, ni får skälla hur mycket ni vill. Bara vi får igång den diskussionen, för den är fruktansvärt viktig tycker jag.
Det var ju faktiskt en rätt positiv respons. Vi pratade om det när du tog upp det i någon podd för ett tag sedan och vi skrev om det på Skogsforum att öka liksom tillgängligheten på att köpa mindre fastigheter för den som är intresserad att köpa skog. Och det har varit en ganska positiv diskussion tycker jag. Så det är nog gåligt åt Finlandshållet kanske. Men ja. Jag lyssnar mycket om virkesmarknaden, är ju alltid intressant att höra om här. Och det är en ganska enhetlig bild av att sågverken har det tufft här i Finland. De säljer ju sina produkter, eller de har ju euro som valuta här. De har ju inte fördel som svenska företag som har betalat löner och virke i svenska kronor, utan de hanterar euro, så de är inte fullt lika konkurrenskraftiga som svenska sågverk som jobbar med våran skräpvaluta i Sverige. Och det verkar som att sågverken drar ner på takten här. Det verkar inte vara någon brist på timmer, utan det är snarare tvärtom att det är rätt stora timmerlager och sågverken håller igen lite. Så på timmersidan så är det nog, och det såg man väl redan i augusti tror jag här, att timmerpriserna börjar gå ner lite grann i Finland. Dock från höga nivåer och fortsatt betydligt högre än vad det ligger i Sverige då. Ja, ska vi dra några snuffror där så är det väl att det har gått från att det har varit 34% högre virkespriser i Finland till 28, va? Ja, typ något sånt. Ja, så det är ju fortsatt 28% högre virkespriser i Finland trots att de nu... Ja, på grantimmerpriserna ligger de ju över tusenlappen, 1100 kronor per kubikmeter någonstans där på... Och i snittpris i Finland då, och då kan man ju jämföra det med snittpris i Sverige eller med priset tvärs över Östersund här i södra Norrland eller någonstans. Men det som också verkar helt uppenbart är ju att det går ju väldigt mycket massaved till energisektorn. Lite grann som vi har pratat om i Sverige, och det har pågått längre här, och det är ju helt tydligt så att... Jag besökte gallringsskördare häromdagen och han har kört 9 månader, han har kört allt virke går till energisektorn. Han blandar ihop allt, man gallrar ut och lägger det i en hög och så går det till något värmeverk då. Och det innebär ju att massaindustrin är här, liksom, de är lite klämda från två håll råvarumässigt här. För dels så minskar ju mängden sågverksflis, och så minskar ju mängden med massaved eftersom energisektorn konkurrerar så hårt då. Så att de får ju kämpa lite och betala, så där är det ju inga prisnedgångar på massaved direkt att tala om här, utan här är det kanske att det går åt andra hållet. Så det är intressant, men det är ju på hemmaplan så har det varit prishöjningar den här veckan, har du skrivit om? Ja, det har det ju varit. Södra höjde pris på timmer och brännved. Ja. Där börjar väl veckan. Och det var väl övergripande, om man ska dra det liksom som en sån här, om man ligger med örat mot rälsen på skogsrälsen, så är det väl så att tongångarna har varit att nej, det här håller inte, killar och tjejer, det går dåligt nu liksom. Men trots det nu då, så kom det en virkesprishöjning på södra i det här fallet. Och för att det är brist helt enkelt. Ja, jag tror inte de höjer för att det är kul. Nej, det gjorde de inte när de tjänar pengar, utan de höjer för att det är brist. Ja, visst är det så. Det är så det funkar. Klassisk marknadsekonomi. Jajamensan. och sen mitten i veckan här så gick ju SCA ut med en väldigt kort blänkare om att de höjer priset på avsalumassa. Ja, avsalumassa. Ja, det är ju också en indikation. För man höjer inte där om det inte finns efterfrågan. Så enkelt är det ju. Nej, så enkelt är det ju. Och de tittar ju väldigt mycket på lagersiffror. Om lagren går ner i världen, då ökar suget liksom, och då kan man dra upp priset lite. Ja. Nej, de kom att, ut med nyheten 11 oktober. Att nu höjer vi priset till 1200 dollar per ton. Det är ganska högt pris. Ja, den 10 oktober, historiskt perspektiv. Dagen innan så kom de med sin skogstidning till sina kunder och skogsägare. Skundtidningen som heter Din Skog. Och där hade de en marknadskrönika som mycket riktigt visar på att det är inte alls bra. Underförstått de mellan raderna så var det till skogsägarna att ni ska vara fruktansvärt glada att det fortfarande är höga virkespriser, för vi tjänar inga pengar på...
Det finns ett glapp i marknaden nu. Industrin känner inga pengar, men virkespriserna är fortsatt höga. Och så det gick det en dag och så kom det en nyhetsbränkare om att de höjde priset på massa. Det känns väl sådär då, va? Ja, tajmingen var inte den bästa kanske. Nej, det var lite kast tajming. Men lite siffror från det här är alltid intressant. Omräknat till FUB, alltså massapriset i dollar till FUB, är ganska intressant. Det går åt ungefär, tror jag, i snitt 4,5 M3 FUB per ton massaved. Så omräknat då, så har de ju ett FUB-pris på 2920 kronor. FUB-en har SCA nu då, om de får 1200 dollar per ton. Och det motsvarar ju då ungefär 14% av förädlingsvärdet är råvarukostnaden. Råvarukostnaden är 14% av förädlingsvärdet, Och det är nog inte historiskt högt. Nej. Egentligen. Nej. Tror jag. Det är det absolut inte. Jag vet, jag kollar på det här. Nu kan jag få kolla upp detta mer noggrant, men i dåliga tider så har de ju varit uppe på 25%. Ja. Det finns marginaler, helt klart. Det finns förespådde nog börsanalytikerna. Jag tror vi pratade om det för kan vara en månad sedan eller någonting drygt, att vi hade väl läst eller sett någonstans att det verkar som att skogsaktierna börjar på liksom att bli lite mer intressanta och att man förväntar sig prisökningar, att botten var nådd på massa och så vidare. Och då kanske de har koll. Ja, men absolut. Så jag ska vi ta det. Så det där är ju ganska spännande, tycker jag. Det är jättekul att titta på SCA:s börskurs. Den är ju så fruktansvärt lågt värderad. Det är ungefär som om vi skulle ta Volvo, så skulle de sätta börskursen utifrån vad robotarna och inkromet i Torslanda. Vad det är värt. Där har du börskursen liksom. Så jag vet inte varför har det blivit så, kan man undra. Men det är, antagligen så skulle jag gissa att det är totalt osexigt med skogsaktier. Det är liksom så tråkigt. Ja, men så är det i alla fall. Det kan ju hända att det där ändrar sig lite i den här, om det blir tuffare tider, och så kanske de här mer tillväxtorienterade bolagen kanske får ett kärvare då, jag vet inte. Eller också blir det tvärtom. Ja, man vet inte riktigt. Men det känns inte som att om aktieägarna är på julbord, så är det liksom att det här torraste knäckebröd liksom. Hur mycket lägger du det på tallriken? Där har du skogsaktierna. Okej. Okay. Ja. Ja, det kanske är så. Ja, och jag klankar inte ner på skogsindustrin, utan det här är ju en marknadsmekanism som är ganska intressant faktiskt. Ja, den är intressant. Ja, den är jätteintressant. För där har du företag som är hårt investerade och som har ganska stora kassaflöden och allting sånt där, men de anses totalt osexiga alltså. Men det kan ha lite med imagen att göra också, att man har haft problem med att liksom bygga sina varumärken eller sin image i en modern värld. Utan det man ägnar sig åt så är att försvara sig mot åsikter och angrepp ifrån alla möjliga håll och kanter. Istället för att ta något slags proaktivt så är man liksom reaktiv och sådär, va? Trots att man har mycket argument om att man är lösningen på framtidens miljöproblem och så vidare, som borde ju falla i god jord, men ändå är det inte riktigt. Men det går inte hem riktigt på börsen. Nej, det gör inte det. Och så har man väl i alla år varit liksom såhär, klassens bad guy. Det är liksom, ta bara en sån sak som typ jaga älg med helikopter som har skett liksom. Jag säger inte att alla gör det. Men typ det att ganska få, troligtvis. Ja, bara att det har skett. Där har du liksom det är big no-no liksom och förknippas med det liksom. Ja. Nej, men du kan gå tillbaka och se den här granskningen som var på SCA till exempel, med de äldre direktörerna som inte är kvar längre och här varken på SCA eller i livet, tror jag. Men liksom den attityden som fanns där då, när man liksom försvarade ganska udda livsstil mot vad folk i gemen kan förhålla sig med liksom, så det blir ju inget bra, va? Nej, det blir inte bra. Men,
Sen finns det företag som jobbar jättemycket på att verkligen liksom jobba på sin image och försöka vara tidsenliga också, så man ska inte dra alla över den kammen, men det är ju, det är mycket att göra på den fronten, tyvärr. Ja, ja, men så är det väl. Tyvärr. Och ja. Jag vet inte, men jag tycker att det lever kvar en hel del, tror jag. Jag säger inte att det är så. Men ta en sån sak när de sparkade Stora Ensos vd Bresky. Ja. Det tycker jag är, det får du liksom ett kvitto på att skogsindustrin kanske lever kvar i den här gamla skolan. Ja. För hon tänkte nog lite för mycket nytt för skogen. Ja. Ja. Och sen när det blir lite sämre tider är just risken också ganska stor att man tar ett steg tillbaka liksom. Släpper kanske lite ut det man har haft i planeringen och går tillbaka till trygg mark på något sätt. Och... ja. Så man känner det. Ja, nej, men det här är ju... men jag tror att det finns ju vägar framåt, och man ser ju liksom att man i kommunikationen ifrån skogsindustrin så framhäver man ju gärna träbyggande, trä, massivträ, trähus och så vidare liksom. Så att det förstår man på något sätt att det går hem mer. Det är något som är attraktivt. Alltså folk gillar trä. Trä är ett härligt material. Det är liksom fräscht och det är liksom miljövänligt och det... så jag tänker man skulle kunna jobba mycket, mycket mer med trädelen i industrin och i förädlingen för att kunna jobba på sitt varumärke. Att verkligen på allvar försöka satsa på att utveckla det mer än vad man gör idag då. Ja, jag tror det finns mycket, mycket imagepoäng att hämta. Ja, absolut. Men, och sen så kan vi, om vi ska vända på det, så kan vi väl säga att har det varit gammalmodigt att vi snackar om att det finns en tröghet och en gammal syn inom skogsindustrin, så finns det ju även motsatt. Det skriver vi också lite om i veckan, just det här med, och det är en het fråga tror jag, men vindkraft på skogen. Ja. För där är skogsindustrin på. Där har de sett. Ja. Där har vi ju SCA Holmen som vurmar för vindkraft, verkligen. Ja, då jobbar jag mycket med det på egen mark och ja, det... ser det som en viktig affärsdel i verksamheten. Ja, och där hade de faktiskt med flera artiklar i den här kundtidningen jag pratade om tidigare. Så jag skrev faktiskt en blänkare om det på Skogsforum under veckan också. För jag tyckte att det var bra artiklar. Som man lärde sig mycket med att läsa dem, och genom det så tänkte jag då får det bli en tråd på Skogsforum också. Och jag ganska intressant, de hade med en skatteexpert där som hävdade att det är alltså högre avkastning på att få ett vindkraftverk på skogen än att bedriva skogsbruk. Okej. Det är ju inte uppfattningen man får när man läser på Skogsforum om diskussioner kring vindkraft, men... Nej, och sen när det kommer från Lejonets kula i SCA:s tidning dessutom, är det ju ganska intressant. Jag tycker att det blir liksom så här kompassnålar som snurrar några varv liksom, innan man liksom fattar vart man landar. Lite så, lite halvskizofrent kanske. Ja. Nej, men det var ganska intressant, och det får vi gärna igång en diskussion om. Jag vet ju att den här frågan är ju het. Det är många som inte gillar vindkraft. Det är säkert många som gillar vindkraft. Och genom det så kan ju diskussionen bli därefter. Men några korta saker bara från den här artikeln då. Så just att de konstaterar att det var högre avkastning än skogsbruk. De lyfter fram... För markägaren. De lyfter fram att det liksom är en goodwill-sak för skogsägaren att man bidrar till ett mer fossilfritt samhälle och genererar fossilfri el. Men sen så kommer man ju ner till att det finns baksidor på myntet också då. Och det är ganska tekniskt inskrivet. Det är alltså 45-50 år som man tecknar ett avtal med ett företag som vill sätta upp en vindkraftpark. Men man får då ersättning för det här, oftast kvartalsvis utbetalat i förskott. Det är momsfritt, fast det är ju naturligtvis skatteplikt. Och är man FSC-certifierad så måste man sätta av 1 hektar skog för varje vindsnurra man sätter upp på marken.
Okej. För att man som kompensation förändrar... för att man tar ja, bort. Främst för att man får förändrad markanvändning, tror jag. Ja. Ja. Andra fördelar är ju att du får ju, de bygger ju vägar på skogen som ofta ska vägar. Ja, får fruktansvärt bra vägar. Nära på riksvägar skulle jag säga, fast de är väl på grus då. Så, så där får man ju bra infrastruktur. Och när, när man bygger så får man ju naturligtvis ersättning för att det försvinner skog när vägen byggs och där verken ska stå. Intrånget för själva marken eller för det man tar ner då. Och det får man även för elledningar och sånt där också då. Så, och sen så får man faktiskt ersättning alltså för eller man får del av vinsten och det får man faktiskt redan innan det är byggt. Så man får den här kvartalsvisa utbetalningen redan när spaden sätts i marken. Okej. Okay. Ja, ganska intressant. Det finns en hel del att diskutera kring det. Och det hade varit fruktansvärt roligt om vi fick igång en diskussion på Skogsforum just där vi kan få in skogsägare som kanske har vindkraft. Skogsägare som funderar. Ja, det hade varit intressant. Och skogsägare som är emot. Ja, det är jätteintressant. Ja, men det är många som är motståndare mot vindkraft och av olika skäl och ibland så kan man fundera på vad som ligger bakom. Men det, jag håller med, det hade varit jätteintressant att ha en diskussion om det ur ett skogsägarperspektiv. För att det är klart att det är, skogsmark är ett bra ställe att ställa vindkraftverk på eftersom det finns så mycket skogsmark i Sverige. Så är det många som hamnar där. Ja, absolut. Visst är det så. Men sen så är det ju katten kring het gröt naturligtvis på hur stor ersättningen är. Det är ju ingen som talar högt om. Men det hade ju också varit lite intressant att få reda på. Ja. Men i den artikeln du refererar till så var det, någon, det var inte SCA som skrev om det utan det var någon skatteexpert som redovisade lönsamheten på något sätt. Eller som hävdade att det var högre lönsamhet i vindkraftverket än i skogsägandet, skogsmarken. Ja, det var en skatteexpert de hade intervjuat. Men jag tror andemeningen var lika i den, för det fanns en till artikel där en skogsägare var med, en privat skogsägare, och där även SCA då var med eftersom de troligtvis hade hjälpt till då. Ja. Så andemeningen fanns nog rakt igenom, det skulle jag tro. Ja. Och det, jag tycker det är intressant. För det här, nu kommer vi till de här stora frågorna igen, men nu är vi i en sån här omställningsperiod där vi måste ha mer fossilfri el snabbt. Och det är nog det som SCA identifierar, tror jag. Och Holmen med flera. Ja, absolut. Och det var ju ett gäng med industriledare häromdagen som gick ut en debattartikel och krävde liksom att upp på banan och ta tag i energisituationen. Vi kan inte vänta på kärnkraftverk, vi måste göra något. Vi måste ha fram jättemycket elproduktion snabbt. Ja. Exakt. Att, men det händer mycket. Men vad tror vi om framtiden då? Nästa vecka, den korta framtiden. Då ska vi ut och åka du och jag. Vi får se vart vi hamnar. Ja, men vi är väl på hemmaplan nästa fredag, va? Ja, det är vi. Då laddar vi för Q3-rapporterna, för de tror jag kommer veckan efter dem. Börjar jag droppa in. Det kanske kommer någon redan nästa vecka, jag vet inte. Vilka brukar vara först ut? Cetra brukar vara väldigt tidiga om jag. Så vi får de se. Tidiga. Men det blir ju ett fint laxmustest också. Och se vad det blir det väldigt intressant att se. Ja. Verkligen. Är det röda siffror eller har de fortfarande näsan i vattnet? Trots de astronomiska timmerpriserna som vi har i Sverige. Ja, precis. Nej, men det blir spännande. Verkligen. Ja, så det gör det. Men nu ska jag rulla vidare ner över till Helsingfors och ska försöka masa mig hem här idag, får vi se. Så, vad helgen har att bjuda. Jag ska frottera mig med två koltrastar som springer runt benen på mig här. Det är ju en fruktansvärt rolig fågel alltså. De är ju nästan tama. Jag vet inte vad det är med dem. De är lite halvtama. Ja. Nej, men så här år så är de väldigt sällskapliga på något vis. Ja, precis. En trevlig fågel. Ja, det är det. Den stannar kvar och ser sig inte iväg. När alla andra flyr så stannar den kvar och håller lite sällskapet i vinter. Ja. Ja, så är det. Men vi är tillbaka nästa fredag. Så får vi väl önska en riktigt skön skogshelg. Ja, det får den här fredagen 13. Var försiktig. Jajamän. Och gärna in på Skogsforum och diskutera vad du hittar. Något intressant. Absolut. Vi vill gärna ha din åsikt. Ja, vi hörs. Hej då. Ja, det är vi. Hej då.